If you will excuse me one moment. Papà! Marcellino, look at your papà. Una bambina di... Quello c'è... Oh, hello, your majesty. Yo, tack så mycket, your majesty. Ja, jo, de har arriverat, ja. Ja, om ni frågar, då vill jag säga ungefär omkring 50-40 kilo. Ja. Storleken, ja, då kan man säga, gissa på en liten 46. Ja. Ja, en söt liten svart mustasch. Ja, det är väldigt bra. Ja, man kan säga så mycket om man vill, ja. Ja, sådär, jag majestät kommer hit om 5 minuter. Ja, men jag majestät ska vara välkommen, ja. Vad säger ni? Ja. Okej. Adjö, Your Majesty. Ja. Well, as this meeting is a family affair, the king suggests that Mr. Lion Schwanz and I should withdraw.